Yangtze River. Och du vet att Yangtze-floden är jättestor, den största i Kina och tredje största i världen, tror jag. Vi har ju alltid stora grejer i Kina. Så den här låten ska vi spela tillsammans allihopa. Och ni får höra om det låter som Yangtze River. 下一首歌呢，我们要表演的是《长江之歌》。那么这首歌曲呢，我想大家在座的同学都听过这首歌。我们一样是所有的演奏人员一起来表演这首歌曲。 Nu vet jag inte vad du heter dig. Jo, jag hade så. Jing Crystal Wu från Swedish. Jag skulle ha sparat det bästa till sist. Men nu tog jag det först. På piano, Lennart Simonsson. Och dragspel, Hans Gardemar. Och på violin, Peter Gardemar. Det är mycket syskon här idag. Jan Bengtson på flute.